såg att det kom någon liksom i ögonvrån bara. Hade jag precis fått stopp på min egen glidning ner. Och sen så kommer han där som en riktig jävla fotbollslig tackling och smackar rakt in i mig. Men ja, det kan han ha. Han hade bra tempo. Men det är okej liksom? Ja, det var ingen fara. Han bad faktiskt om ursäkt redan i backen ner där och jag sa att det var lugnt. Ja.